rigga till mig lite, tror jag, lite extra åt andra hållet här då. Linnea Henriksson, nu har din nya platta kommit. Ja. Vad händer nu framöver? Är det turné som väntar? Ja, nu ska vi ut och spela. Det känns så fantastiskt. Det är vår och sommar eller? Nej, framförallt i sommar. Från maj, så jag tänker, det räknar vi från sommar. Då blir det. Så ringer det för Karl nu och sen laddar ni på framåt? Ja, precis. Så vi får se mycket av den här våren vi ska njuta av. Då vi vässar oss lite extra innan sommaren istället. Tack så jättemycket för att du och ni kom hit idag. Ja, fantastiskt tack. Roligt, med stora applåder igen. Vi ska få göra en tidigare hit som avslutning här. Ja, en liten bonusgrej. Ja, eller hur? En liten extra låt. Lyckligare nu kommer du med Linnea Henriksson som tar plats igen och gör den som avslutning. Den kommer att ta oss ända fram till ett när Irving & Company tar över i radion och alla radiolyssnare där ute. Ni kan gå in sen på webben och höra låten i sin helhet på Sveriges Radio.se/Stockholm. Men nu, Linnea Henriksson, och jag önskar er alla en trevlig. Hej!